I min familj finns det en mamma, två barn, en bebis och en hund. Mamman hette Lena, flickan hette Maria, pojken hette Lukas, babyn hette Esmeralda och hunden hette Toffe. Marias leksak är en käpphäst, Lukas leksak är en bok, Esmeraldas leksak är en nalle. Toffe tycker om att ligga i sängen, mamman brukar laga mat. Barnen hjälper till att bära in vatten. De tycker att det är tungt. Deras yrke är bagare. De har många bröd som hänger på tork. De har en säng att dela på. Några sover på golvet. De har ett rum och det får alla vara i. Esmeralda har en egen matta och den är liten. Den kan den ensam få ligga på. De måste elda i sin öppna spis varje dag. De har lite ved inne men mycket ved ute. De har mycket bröd som hänger på tork. Nästan överallt. På bordet finns det en kringla och på väggen hänger den kringla. De har två tavlor som hänger på väggen. De har en bingmatta på golvet.